Hej och välkomna till Fishline. Idag ska vi binda ännu ett havsöringsmönster. De flesta som fiskar havsöring har hört talas om ett mönster som heter Pattegrisen som kom för ett par år sedan. Som är en utveckling på Mårten Ölands Space Shrimp. Men just Pattegrisen bands i lite grisrosa färger just för att attrahera öringen när det kanske är lite kallare och så. Den funkar som sagt året om då. Vi ska binda en variant på den här som blir lite billigare just för att den grundflugan är bunden med spejhackel som är ett rätt dyrt material numera. Så den här flugan kommer vi binda med Marabou som är otroligt livligt så att det kommer röra sig bra också. Men det blir som sagt en billigare variant av just själva flugan Pattegrisen. Men vi sätter igång. De materialerna som följer med den här flugan, det är en krok från Partridge, storlek 4. En vit bindtråd, Textream 6-0. Marabou i färgen Peach. Naturfärgad Mallard. En dubbing från SLS, flåserande Shell Pink. Sen Flash, Crystal Flash i färgen Hot Orange. Vi kör igång. Börjar med att fästa kroken istället. Fäster bindtråden ungefär mitt på kroken. Och går bak tills den hänger närmare krokbögen. Det jag börjar är med att ta en lämplig mallardfjäder. Det här är mundelen då. Där tar jag egentligen, man kan plocka ett gäng fibrer men jag tar hela fjädern och binder in. Så att toppen på fjädern sticker rakt ut ungefär en centimeter. Klipper av det man inte ska ha. Sen tar jag en av fjädrarna här från Marabou-fjädrarna då och tar en liten del, 10 fibrer ungefär, klipper av, binder in bakåt. Sen tar jag ett par ögon. Binder in. Här är någonting som inte följer med. Det är ribbingen då. Men här kan man ta vad som helst. Det här är en bit nylon. Och fiskar man så kan man ta det från en tafsbole eller någonting. Det här är 0,20. Som jag använder. Och binder in då som jag kommer ha som en ribbing sen när jag gör ryggskölden på den här räkan då. Binder in. Här tar jag en rätt så lång bit för att den är enklare att hantera då, som runt en 10-15 cm. När jag bundit in den så gör jag även en liten dubbingögla. Tar dubbingsnurran, fäster i grunden. Och sen här då dubbar man kroppen. Inte för tjock. Det är väldigt lätt att det blir.
så där. Sen tar jag en fjäder. Här kan man använda sig antingen av ett magic tool eller så en sorts pappersklämma. Eller bara två fingrar och klämma åt och klippa. En liten mängd hår eller fjäder. Och sen så sätter man in det i dubbelnageln. Sprider ut den lite. Och tvinnar. Har man en dubbingnål så kan man använda sig av den och dra ut lite av fibrerna. Och sen lindar bara detta bakåt och drar fibrerna mot huvudet på räkan. Fäster in. Nu är den ju mest fluffig. Man skulle säkert kunna fiska den som den är nu. Men vi vill ha en liten ryggsköld på den. Så det man gör här. Man tar ett långt strå av Crystal Flash och binder in. Sen tar man en liten mängd fibrer igen från marabon. Och binder in det också. Sen tar man den här ribbingen då, den här nylonen som vi band in i början. Så ska man försöka att inte få med så mycket av de här fibrerna, marabofibrerna som är på undersidan då. Då får man ta bort dem lite. Så gör man den rätt så, försöker få den rätt så taperad. Så man lite bredare varv från början. Som sen blir lite tunnare. Eller lite tätare heter det. Så där fäster vi in den. Sen är det bara att knutavsluta.
Sen är räkan färdig. Bara ut och fiska.